Mohammed, oj, oj, oj. Nu är det... Mohammed, nu gör vi så här. Du får den här gäststolen. Nu vet vi inte riktigt vad som händer med Mohammed. Vi plockar in honom i berättelsen. Vad som helst kan hända. Är du beredd? Välkommen upp på scen till Mohammed! Det var en gång en stor måne. På den månen så fanns det flera olika kratrar. Där bodde en liten flicka. Eller en rymdbarn tillsammans med sin rymdvuxen. Och i en annan krater i andra änden så bodde det en gammal rektor som var så gammal att antennerna blev krylliga. Fiske bra knak! Knaka! Och den här gamla blev så gammal så att den lilla röda månen hade fått en sån här rymdhjälm så man kunde vandra fritt över månen. Och mamman sa... Så de tog lite månsand och vatten och skulle gå bort imorgon för att de kunde räta ut antennerna. Så lilla röda månen skuttade bort mot mormors krater. Men precis när lilla röda månen hade kommit halvvägs så kom det gå en människa med kvast och olika matlagningsgrejer. Människa, det var inga artiklar. Och då sa människan hade lärt sig ett nytt språk. Och då kunde genast prata snicki snacki. Vill du att jag ska köpa cigaretter till mormor för att de blir friskare av det? Det låter helt befängt. Ja. För att människan hade en plan. Nämligen vad var människans plan? Precis, att rymdbarn skulle köpa lite grejer och bli förvirrad så att människan skulle gå bort till mormor. Men rymdvarelsen blev helt förtrollad av den idén och gick bort i tobakskiosken medan människan smög bort mot mormors krater. Så skulle de vidare bort mot mormors stuga. Men under tiden så hade människan smugit sig in till den inte ont anade mormor och sa... Jag har inga cigaretter. Jag är helt bort. Jag trodde att du skulle komma hit med något som kunde rädda ut mina antenner. Kanske låtsamma. Då blev människan så galen så de började kasta mat, ris och lamm. I ögonen på mormor så hon föll ner med lammsting i ögat. Just då så var lilla röda rymdvarelsen färdig och begav sig mot mormors krater. När lilla röda rymdvarelsen kom dit så möttes hon inte alls av mormor utan av en människa som hade massor av mat. Vad var det människan började göra då? Började slå med kvasten! Vad hände då? Har du anteckningar, Kristian? Av cigaretten! Just det! Precis när lilla röda rymdvarelsen kom in där så började människan att bygga ett bål av cigaretter som skulle helt rökas upp och hela månen skulle fyllas av mentolrök som är så farligt. Och elden spred sig och slängde tänderna på elden!
Samla bilder, super ovanliga. Tack för hjälpen, Mohammed.